ska ha. Kom vidare. Ögontalökare. Tack. Fan, det var så jag får upp här. 6 år sedan, video från dig. Grilla sjuka hamburgare mitt i vintern. Du och jag bara stod och grillade liksom. Fy fan vad bra tider det var. Alltså jag saknade så jävla, det var så jävla vibe. Vi bara grilla kött, hamburgare, dåligt väder, mådde bra till oss. Det var ganska dåligt content, men det var så jävla kul. Det måste vara dåligt väder och det ska vara, vet, inga grönsaker. Inga grönsaker, nej. Det var bara gott. Eld, flames, skrik, gorm. Men vad fan, ska vi inte styra upp något sånt nu då? Jo, varför inte? Vad tänker du? Nej, jag vet inte, vi tutar på grillen där nere. Jag tror vi har lite nice kött i frysen där nere, så vi kan bara smaka på någonting. Så drar vi på kameran och bara gör något kul. 100%. Ja. Vi kör. Ja, vi kör. Fan, vad kul med kött alltså. Nej, nice. Jag tror jag har lite schyssta entrecote-bitar inne. Kanske en oxa också, vi kollar. Det är precis så gamla goda tider. Ja, ja, ja. Ni är guldgrävan! Ja, vad ska vi jobba med då? Ja, men vi kikar. Ja, fan. Hur tänkte du här? Jag trodde det var proppat. Nej, jag har någon tjuv här. Jag är så jävla taggad. Vad fan gör vi nu? Finns det någonting? Det är bara någon timme, så vi hinner inte. Jag har en grej. Kom, det går ut. Okay. Kom. Jag ringer ett samtal bara. Jag kanske faktiskt ska lösa en grej. En sekund. Tjena, Samuel här. Ja, men det är fint. Du, jättebra det här nu, en grej här. Skulle behöva lite kött här. Tänkte grilla med Joppe. Och jag menar, hur kan vi lösa en leverans hit så fort som möjligt egentligen? Ja, absolut. Men då vill vi gärna ha lite schysst entrecote-bitar, kanske en oxfilé, lite korvar var trevligt också. Det hjälpte mig förra veckan, kommer du ihåg det? Det är lite så här giv och ta tjänster. Ja, exakt. Ja, men vad fan. 10 minuter? Okej, okay. Ja, men det kan jag vänta. Absolut. Ja, men du ses snart. Ja, det gör vi. Grymt, tja, hej. Så där har jag löst en liten grej här. Okej. Okay. Ja. Hur fan har du löst det här? Ja, men det är 5-10 minuter bara. Nej, men det är, du vet, tjänster, geotag, du vet, så det är... Kontakter? Ja, men det var en grabb som skyller med tjänst, så det löser det. Men vänta och se, ska jag lösa, gubben. Okej, intressant. Bra. Ja. En till snus, eller? Jag kan ta en rackare. Sampe, 7 minuter? Ja. Ja, men vad fan, jag sa 5-10. Det blir mörkt snart. Jag vet. Vad ska vi göra? Jag sa 5-10. Allt skit i sig. Ja, några minuter till. Normalt, det kommer vara värt det. Jag lovar, Joppe. Jag lovar. Jag är hungrig också. Ja, det är jag med. Joppe, hör du det? Hör du det ljudet? Ja, jo. Ja. Det är till oss. Är det du? Det är jag. Det är du som har löst det här? Det är till oss. Är det köttet? Det är till oss, gubben. Är det köttet? Ja, det är köttet. Sju minuter, Joppe! 7 minuter! Har du löst det, jävla helikopter? Ja, men... Det var ju panik! Det är en helikopterjävel! Hör du, första lådan? Det kommer mer! Det kommer mer! Oj! Här har vi det! V2-korven, Joppe! Vad säger du om det här? Jäklar! Asså... Samma. Det här är schyssta grejer. Ja, det är bra grejer alltså. Ja, det här är... Det är prima. Rikande färska. Det här går ju för hög premie på fasta marknaden. Ja, men verkligen. Så det här, vi stashar det här. Ja, men det här blir skitbra. Jämt. Ja. Nu är vi kvitt, du och jag. Gentjänster, ge och ta och sådär, va? Så, precis. Ja, det är grymt. Tack som fan, hörru. Jag är imponerad över din
handlingsförmåga och kreativitet. Ja, men jag sa att det alltså, skulle lösa sig. Otroligt bra jobbat. Ja, men självklart. Och jag har pyntat upp lite här också med stekhällen, lite marschaller och lite sådär va. Ja. Men vi har ju vetfokorven här i lådan. Det ska du självklart laga idag. Men vi har ju ändå, ska vi se, en, två, tre, vi har fyra andra lådor. Så jag tänker det blir lite... Unboxing. What's in the box with Joppe och Sampe? Ja, en liten hål. Här har vi förberett med lite korvbröd, lite verktyg, ketchup och sådär va. Så det är trevligt. Men vad fan, vi kör väl spackelspaderna. Du vet, jag sa bara allt möjligt skit. Jag bara, vi ska grilla och det ska vara fucking nice. Jävlar, det är verkligen what's in the box. Okej. Och gör vi ännu mer. Ordning. Ännu mer. Och gömmer sig här i. Oj, oj, oj. Okej. Här har vi flankstek, ursprung Uruguay. Och vi landytterfilé, Sverige. My god, entrecote. Åh, vad nice. En finsk mjölkko. En finne. Fan vad nice. Jävla bra. Vi har Iberico Secreto. Okej. Det var ju den vi käkade i fläsket som vi käkade i Smögen. Den här måste vi köra. Alltså, ser du marmoreringen? Bro. Ser du marmoreringen på den här? Vet du vad? Vi kör... Det är så prima. Det är en kasse. Jaha, intressant. Oh, okej. Okay. Ja, men det här är bra. För det här behöver jag ha. Det här är nötfärs. Johan i hallen står det här. Och så har jag bett om lägre fetthalt. Så här har vi egentligen bara massa depp kött liksom. Så här vill jag att mina julklappar ska se ut. De ska ha den här förpackningen, eller paketeringen. Jävla nice. Åh, herregud. Okej, vänta lite. Vad fan har vi här? Kangaroo! Va? Kangaroo! Kolla på det här! Det är fucking känguru. Är det kangaroo? Va? Ja! Kangaroo strip loin. Krokodilfilé! Tjena i hell! Kamel, lite filé! Kamel! Det är jävla kamel, fan! Strutsmedaljongel! Det är strutsmedaljongel! Vad i helvete? Zebrastek! Zebrastek! Det kommer jag va? Zebrastek! The Big Five, vänta lite nu, vänta lite nu. Vänta, det här är en safarilåda. På den här videon, 5000 likes, då gör vi en dedikerad video där vi testar hela safarilådan. Alltså känguru, strip loin, vi har kanel ytterfilé, vi har strutsmedaljonger, vi har krokodilfilé och vi har zebrastek. Alltså, det är helt ny värld av kött det här. Vill ni att vi testar allt det här? 5000 likes. Annars kör vi off cam. Ja. Ja, det är lite elakt kanske. Men då testar vi allt det här. Alltså, jag är ute och cyklar men inte krokodil, fett dyrt. Jag har käkat krokodil. Ja, jag med. Alltså, jag har käkat så här, jätteliten på en restaurang. Exakt. Men det här är ju för fan... känguru, struts, vad är ens medaljong? Är det liksom... Det är två plättar liksom. Ja, exakt. Kamel, ytterfilé. De har liksom ett dedikerat namn för... Alltså, det blir bara värre och värre. Det börjar med den här. Alltså, vilken rejäl bit på kängur då, eller? Otroligt. Och en jävla struts. Det hade varit kul att testa de här grejerna med kaptenen. Ja, det hade varit jävligt kul. Ja. Satans vad roligt. Där har vi den. Han kanske vet om man ska tillaga allt också lite bättre. Ja, men jo, han kan säkert göra, alltså för att om vi gör det, då kommer vi bara steka upp det rakt upp och ner och äta. Kaptenen, vill du vara med och göra det med oss? Skriv i så fall. Ja, skriv. Det har varit jävligt kul. Han kan ju liksom säkert liksom kombinera det med någonting. Ja, men precis. Lite potät eller vad det nu är. Ja. Okej, här. Nu ska vi se. Det här är sista lådan vi har. Åh, gud. Det här är julafton. Det är helt otroligt här. Det här är den roligaste söndagen jag varit med om på väldigt länge. Ja, det är helt otroligt. Åh! Oh! Tack! Tacka Jesus och Allah och alla andra! My god! Bro! Nej! Bro! Kolla! Japan! Kagoshima! Kagoshima! Nej, Joppe, det här är... Oh my god! Oh my fucking god! Alltså, Joppe, kolla! Kolla! Det är alltså... mer fett än kött, för fan! Kolla! På steken, då!
Nej, det här är sjukt. Det är helt otroligt. Alltså nej, det sista lådan också. Det var det är helt otroligt. Alltså, vi kan inte öppna den här. Ska vi köra? Ska vi köra här med kapten typ en var? Ja. Någonting. Ja, men då tycker jag alltså du vet det här. Ska vi typ köra den här bara. 400 gram. Alltså jag säger det, man ska inte äta mer än 150 max. Ja, sen har vi tar den och sen har vi det här. Mm. Sen har vi den. Sen är det korv också. Alltså det här är det sjukaste unboxingen jag varit med om. Alltså det här jag vet inte, jag hade ingen aning om de här jävla grejerna. Jag hade ingen aning om safarilådan. Alltså det här är sjukaste. Ja, vad händer? Ja, men, alltså, och att en kossa kan göra en så glad. Ja. Alltså det är ren lycka. Alltså det är liksom himlen och nirvana och allting samtidigt. Det är det verkligen alltså. Men okej, nu ska vi se. Vi gör så där. Vi har ju faktiskt den här lådan kvar. Och här har vi då en låda som ni såg där borta med V2-korven. Det här är ju väldigt kul, för jag har inlett ett samarbete tillsammans med köttfabriken. Så de här korvarna går att köpa just nu när ni kollar på den här videon på köttfabriken.se. Ni kan beställa det ifrån alltså, vart ni än bor i hela Sverige. Bor du i Stockholm så kan du få hemleverans samma dag om du beställer innan 16.00. Vilket är helt otroligt. Ja men alltså same day delivery, det är ju bra helt som helst. Otroligt. Sen har de även en affär i Täby också, om ni vill svänga förbi och köpa den där. 99 kronor för ett paket, 1, 2, 3, 4, 5 korvar. Och med koden V2 får ni ytterligare 10% rabatt på deras hemsida med det. Och, då kan ni, och det gäller inte bara på korven, det gäller på allt kött. Och det allt kött vi unboxar här nu, det har de på deras hemsida. Plus massa annat också, de har hur mycket grejer som helst. Och det är kvalle, det är bra grejer. Så det här samarbetet för mig, du vet, jag vågar påstå att det här är typ ett drömsamarbete alltså. Ja men vad fan, jag såklart är det. Ja, det är handen i handsken. Det är handen i handsken alltså, verkligen. Alltså det är ju helt otroligt. Så jag tänker att vi smäller upp lite V2-korvar. Så stänger vi den här lådan. Vi diskuterat lite off-cam. Och vi kan inte göra allt för då wastear vi bara. Men vi tänker ju Kagoshima. Den ska vi göra. Alltså det är alltså, ser ni det här? Alltså. Vi ska försöka oss på. Sen ska vi också jämföra där med finska mjölkkon. Ja. Där. Två stycken såna. Och sen har vi ju Iberico Secreton, körgrisen. Ja, precis. Som ett litet wildcard. Det här ska tydligen vara liksom vagydelen på grisen. Ja, men jag dundrar på hela gänget här då. På med skiten. Jag får bada lite där. Sen behöver vi lite bröd här. Så ska de få värma sig lite där, lite goa grejer där. Alltså det är någon vibe att stå här när det börjar bli lite mörkt ute. Ja, det är, alltså det är så, och jag tror jag har fått det liksom från våra så här vintergrillkvällar när vi var liksom 13-14. Att det här mysiga med att stå. Exakt. När det är mörkt och det är lite liksom ruggigt och bara, ja men grilla. Och nu kanske ni som kollar undrar, men vad är den här korven då? Jo, det är lite sköna kryddningar. Den har en liten lätt hetta. Bara för att, och det är inte den hettan att du direkt behöver dricka vatten. Och det, för det hatar jag liksom. Alltså det är ett lite underliggande sting. Det är liksom. Precis. Jag skulle inte säga att, eller den är inte stark. Det här är en lyxig ost- och baconkorv. Vi har Västerbottenost och otroligt fin bacon. Jag var i korvfabriken och tog fram den här tillsammans med köttfabriken för någon månad sedan. Och vi testade lite alla möjliga kombinationer och det här var det jag bara, det här är så fucking nice. Ja, nu börjar det bubbla till lite här då. Hade du kunnat tänka dig att jobba i liksom korvmoj och så slippa korvar? För jag känner att det här är jag som gjorde för. Ja, och bara alltså. Och så här, vet, why not? Korv är ju så himla förlåtande att vi kan göra fel. Det blir bra ändå. Det blir bra ändå. Och sen med alla tillbehör, om man vill ha det. Alltså ketchup, senap, bostongurka, rostad lök, om man vill köra det. Alltså det blir ju väldigt svårt. Dåligt. Kolla här på osten som... Ja, oh, där. Men det är en bubbla. Det är bara en bubbla, men stick hål igen. Åh, vilken squirt! Det var en liten ostbubbla. Känner du Västerbotten? Ja, visst. Jaha, men ska vi ta lite smakprov, eller? Nu kör vi! Vi kör lite smakprov. Storleksmässigt på de här. Man vill inte ha en för tjock korv, absolut inte. Då kan det bara, då blir det typ nästan lite äckligt, typ. Tror du vad jag menar? Ja. Men man vill inte ha för smala heller, för då tar brödsmaken, alltså brödet tar över korven. Så man vill ha någonstans mitt emellan, så jag tror vi har löst någon väldigt fin variant här. Jag kommer faktiskt köra på lite Johnny's. Det har du bra, Sampe. Ja, tack som fan. Johnny's sötstarka. Nu flyger vi.
Den är fin. Okej. Den är jättebra. Vad kul. Tack som fan. Den är balanserad. Den är kryddig. Osten. Lite hetta. Fett. Bra fetthalt. Alltså den har du ju gillat. Självklart. Den är ju on point. Och det är jättefin maltkött. För att det inte ska bli där. Det ska vara rätt att tugga på den. Ja. Ja, men det är bra. Jättebra. Fan vad kul. I Sverige pantas det i snitt 250 burkar slash flaskor per person per år. Men Danderyd ligger ganska långt under snittet per person. Då ligger på 134 flaskor slash burkar per person per år. Det är ganska långt under average faktiskt. Och i Danderyd så har pantgraden även gått ner de senaste åren. Och det är inte bra. Så därför tänker jag att idag ska jag hjälpa Danderyds kommun att ta upp sina pantsiffror lite. Vi har skaffat den här pantobilen som vi ska ta nu till Mörby centrum. Stå där idag, samla in så mycket pant som möjligt. Och hjälpa kommunen lite. Så är med. Så, nu på väg till Mörby centrum. Vi kommer stå där hela dagen idag och samla in så mycket pant som möjligt. Och jag hoppas att det kommer lite folk som kanske hjälper oss på vägen. För vi vill ju då att Danderyds kommun ska få en bättre placering i pantstatistiken för 2023. Ja, nu kommer det fler här. Jävla gäng. Tjena, boys. Vi måste ändå presentera första gänget här. Vilka av det här? Gustav. Och så är det Gustav? Gustav och... Ja, Ville. Ville, legendarer. De har kommit hit med tre påsar och det sägs att det ska vara över 100 burkar. Vi har ju det här hjulet här idag och pantar man 100 burkar minst, då får man snurra på det hjulet en gång. Och det kan bli att du vinner 5 burkar, att du får ett knockoflak eller att du får panta mera merch. Och sen kan det bli respin också, då får du snurra om. Allt från respin till knockoflak, panta mera merch eller 5 burkar. Så boys, ni är först ut. Det är bara in med all pant. Det är Pantamera merch, så man kan få lite kallingar. Jag har ju kallingarna på mig som vanligt. Det här är mest limiterade kallingar du kan ha. Första spinnet för idag. Jag vill, kör en rejäl spin liksom. Okej, kör jag. Ja, den är bra, den är bra. Det är 5 burkar. Grymt. Ni kan ta 5 var här då. Tack för att ni kom hit och panta jävligt schysst. Hur har ni fått tag på panten? Okej, så det är det från hemmet alltså. Alla pengar vi får in idag från panten här kommer gå till våran bössa som vi har tillsammans med Pantamera Medsporten bössan som sen vi donerar till Musikhjälpen. Så det är för en bra grej där. Nu är de uppe i 60 burkar där någonting där. 55 plus 8, vad blir det? Det blir någonting. Ja, men det ser ljust ut. Och det är en hel del kvar här. Vi påsar där. 200-ingen hade varit riktigt nice. Ska bli kul att se vilka som kommer med fräst burkar idag. Jag tror att vi i Danderyd, vi är lite mer nyttiga av oss. Vi köper inte så mycket läsk och dricka. Ja, det är så det är. Okay. Det är så det är. Det är därför ni har lite sämre pantstatistik om man jämför med... Okej. Så ligger det till. Ja, men så du pantar ingenting eller? Nej. Inte? Jag har en Coca-Cola liggande som jag hade till en rom en gång. Jaha, okej. Okay. Coca-Cola kan jag ha ibland hemma faktiskt. Ja. Så det är, ja, det är en burk om året kanske? Ja, ja. Inte mer. Nej, okej. Satan i gatan. Det är lite flaskor och allting. Åh, jäklar. Men vad, okej. Kan det bli rekord idag? Men vad skulle du säga? Är det här från senaste månaden eller veckan kanske? Nej, månaden. Det är månaden, okej. Okay. Okej, okay. Men det är nog rimligt. Jag sa ju 180 burkar, gärna typ 200. Vi är på 100 nu och det är inte jättemycket kvar. Jävlar! Vad händer här? Vi kommer falla. Det är hela det. Det är bra. Åh, jävlar! Nej, det är fan inte mer mörk. Det är fan inte mer mörk. Den är bra. Alltså, kallingarna och tishan och grejer. Det är bra.
Det är Pantanera Mörksam också, men bra boys. Ja, ja för fan. Så där, grymt. Knock och flak. Fem burkar kan man få också. Pantanera Merch. Och det är... Fem burkar. Ta sju stycken. Sju stycken. As we speak så är faktiskt våran bössa öppen nu. Och jag kommer länka den i beskrivningen under den här videon. Så alla pengar vi får in då till vår Pantanera e-sporten bössa kommer vi sen i slutet av året donera till Musikhjälpen. Och vi kommer även köra en livestream i 12 timmar den 14 december från klockan 12 till 12. Det är jag, YZN, Yasin idag och Emilia Hult. Det kommer hända massa grejer. Vi har kört dem här flera år tidigare. Så det kommer bli riktigt bra. Så till och vinna på liven. Det kommer bli grymt. Lite kallingar. Ja, tack så jävla. Där har du. Ja, men jag... Så då har... Så det är varsin hud. Det är varsin på kallingar. Det är bra. Tack så jättemycket för att ni kom förbi, boys. Ja, men det är fem burkar. Det är fem burkar. Det är fem burkar. Ja, vad fan, det här missar jag. Ja. Titta här. Ja, för fan. Här har vi jävla fyra. Ja. Ser en forsburk då också. Ja, ja. Ja, men nice. Det är några kvar i. Ja, ja. Och lite prips. Ja, och lite prips. Prips, långbilt. Jag ser, nu har ju liksom sorterat upp med färgerna här liksom. Lite guldigt, lite blått, lite rött där. De här grabbarna kom hit först och sen åkte de hem för att hämta pann. 154 stycken. Är det plocket? Det är plocket. Snyggt. Yeah. Varsågoda boys. Tack så mycket. Grattis. Jävligt schysst. Grymt. Samma. Tja. Är det fem burkar? Är det något på plocket? Det är något på plocket. Någon kvar! Våra 16 burkar. Okej. Okay. Vad hamnar vi på? 103 eller vad var det? Typ 101. Fast sen så var det en massa andra burkar som vi ja, ja, men de skickar vi in i den här stora sen. Där är med. Okej, okay, ja. Ge mig några jävla fillingar nu då. Ja, det är det vi vill ha. Kallingarna vill vi ha. Ja, vi behöver kallingarna. Jag sköt mig själv ut. Men va? Det fick vad du vill ha. Det var ett lockoflak ju. Ja, exakt. Men vet du vad, jag löser kallingar till dig. Nej, men vi löser kallingar. Ja, jo, jo. Du får kallingar också. Jag får kallingar också. Du får kallingar också, ja. Ja, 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 ja. Yes. 214 nästa gång blir det. Det var ingen bra spin du körde där. Men Pantanera merch. Grymt, tror jag. Men du har ett spin kvar. Nej, det är Pantanera merch igen. Det är ju då väldigt nära 200. 198. Vi är uppe i 200 prick. Fan vad nice. Let's go. Respin. Oj. Ja, det är flaket. Det är flaket. Arne, vi är klara för idag. Det kom otroligt mycket folk. Vi har fått otroligt mycket pant. Vi har förmodligen hjälpt Danderyd nu att få lite bättre pantsiffror till 2023, vilket är väldigt bra. Och de här pengarna vi har fått in idag kommer då skänkas till våran Pantanera med e-sporten bössa som vi sen i slutet av året kommer donera till Musikhjälpen. Så det är en bra grej. Och missa inte livestreamen nu den 14 december. Start 12.00 och den avslutas 12.00. På natten helt enkelt. Det kommer göra massa grejer. Det är jag, Yasin och Emilia Hult. Det kommer bli svinkul. Så med det sagt, tack och hej. Nice med lite förrätt. Dags för lite huvudnummer då. Vilken ordning tycker du? Jag tycker typ att vi börjar med den här. Ja, bra. Den finska. Då kör vi lite salt. Ja. Det är väl lite konstigare än att bara... Vänta! Så kan man göra. Det är aromer, det är karaktärer. Det är liksom mustighet, tyngd. Luft. Ja, alltså det är allt. Det som också är så jävla nice när man har bra kött är att du kan ju fucka upp och det är fortfarande gott.
Ja, ja, ja. Alltså den här, du kan ju tillaga den här jäveln hur du vill. Ja. Och det kommer alltid vara hur gott som helst. När vi käkade på AG för någon månad sedan. Ja. Då minns jag, då var det, jag vet inte om det var en mjölkko, men det var en, kanske det var en finsk mjölkko. Det köttet gillade jag mest av allt vi fick in där. Ja. Det var typ min favorit, det var så schysst ut. Ja, den var det. Ja, tycker jag verkligen. Herregud. Jag ska flippa den här då. Haha. Yes. Yes. Nu lever man livet, eller hur? Ja, nu lever vi livet här. Alltså, det gör vi. Det finns inte mycket att klaga på at the moment. Nej, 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 nej. Och nu när vi ändå står här, köttet framför oss, stekhällen är framme, och man står bland vänner, så skulle jag ändå bara vilja säga till folk som tittar att det är det här livet handlar om, att omge sig kring fina vänner, bra råvaror och gott kött. Och att inte fundera och ifrågasätta allt för mycket av det man går igenom. Saker i livet betyder ändå ingenting, utan det är det här som betyder någonting. Det är köttet, det är grillen, det är stekhällen. Och jag fortsätter att höra snacket om grillsäsong och när man kan grilla och inte. Vi är ett bevis för att du kan grilla när fan som helst. Ta fram grillen, ta bort pressändningen på den, tänd på skiten, borsta av den från smuts, tänd upp den till 350 grader och smäll på vad fan du än har i kylen så länge det inte är något grönt. Det är allt som krävs och då skulle jag säga att då är du nästan framme. Alltså det, man behöver inte så mycket mer här i livet. Tack. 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 Jättebra. Jättebra. Vi behövde det. Vi har 4 schyssta bitar här framme nu. Här har vi någonting att jobba med, tror jag. Man ska ju helst låta köttet vila lite här nu egentligen. Nej, det skiter vi. Det har inte vi är hungriga. Jag orkar inte vänta. Nej. Alltså det så jävla nice sånt där. Ta en bit. Är inte det här bara det bästa som finns. Ja. Ja. Det här! Jag vill tacka den här kossan för det den har gett. Ja, men verkligen. Tack som fan. Ja, det är så bra. Den är liksom smörig. Den är mör. Det är kraftfull i smaken. Ja, men okej. Vad har du? Den här är väldigt, alltså, som du säger, mycket smaker. Det här är jättesaftig. Ja, det är jättesaftig. Det är så mycket smak och den är så otroligt god. Mycket kärlek i den, det känner man verkligen från direkt så här. Ja. Men nu är det här skitnice. Fatta dock det här med lite pommes kanske, eller schyssta potäter, ugnsbakat, whatever. Och schysst slagen bea. Alltså, jag menar. Såklart, alltså. Så ska man bjuda någon, absolut, men för min egen del, det här är... Ja, nej, 100%. Jag bara kan inte, det här är... Eller inte. Ja! Men då har vi ju den här rackan. Alltså... Det är alltså den. Vi det är alltså den här vi ska... Alltså, känner du hur den är... Alltså... Nej, alltså den är... Den är sjuk och bara håller. Den är... Alltså, den har något konstigt liksom... Det känns inte som att hålla en vanlig antikåbit liksom. Tänk på nu att den här är så jävla fettig så den vill inte ligga där badet. Nej. Jag kom på en grej dock. Vadå? Jag dragit ner värmen lite under tiden jag käkat. Ja. Jag skulle nog dragit upp den lite innan. Ja, jag hörde. Det var inte så bra ljudet. Nej, jag vet. Jag kan få det när du la ner den. Ja, det men det får vara så. Ja, vet du vad? Som vi sa innan. Den här, man kan inte göra den här äcklig. Nej. Det kan inte bli dålig på något sätt. Nej, men det är lugnt. Ja. Ta en köttbit. Tack. Hur ser den ut? Den är jätteljus. Jag ser nästan in där. Men vi kan inte, nej, det är ju bara som att steka fett i fett. Jag friterar lite här. Okej, vi låter den ligga här då.
Ja. Du säger, vi låter ligga, så ser du hur du knuffar ner den. Lite snabb i span. Lite snabb. Satan. Filmar här. Nej, nej, nej! Du hör ju för fan att det är... Vad är det för värme? Nu är den på max, men det tar ju liksom, det är ju gjutjärn. Åh, herregud. Hade du kunnat vara lite bättre där. Det där, puttet, det är det. Det är det man vill ha. Det blir en jättedålig kniv, by the way. Jag glömde mina japanska hemma. Så det är... Pågående misshandel. Pågående misshandel här ute på Inger. Jag var det som skönt. Ja, men det är en kossa som är inblandad. Nu känner jag att vi drar ut på det här jättelänge. Men vad då? Ja, men vi ska bara titta på den här fina rackan. Jaha, okej. Okay. Jag tänkte ta den! Det är min! Jag tänkte ta den! Jag stod och tittade på den. Nu ska vi skåda då. Det är helt otroligt. Alltså, det är som att äta smör med lite köttkrydda på nästan. Alltså den är ju så mjuk och saftig. Det är så här, det är sinnessjukt. Men gillar alltså, du den mer? Jag tror fan jag gillar finska mjölk mer. Det här är jätteunikt, men alltså jag menar, alltså... Ja, men så här är det ju. Den här är ju godare i en tugga. Ja, absolut. Men det här kan jag äta 500 gram av. Ja. Den här vill jag ha 200 max. Ja, 100. 200 max, ja typ 100 g alltså. Alltså man känner ju redan nu att såhär... Ja, du skäms inte alltså. Nej, men gör inte det. Att den är ju så fet liksom. Jag tycker det är för mycket smör alltså. Det är så, den är för fet. Jag tycker den är alldeles för fet. Det blir typ... Ja, men ta en sån här då och jämför med liksom direkt. Nu ska jag testa då. Ja. Här har vi först vagyn. Mm. Som att käka ett smörpaket. Det är bättre. Jag undrar om jag tog... Oj. Oh, nej, nu vet inte jag vad jag gjorde. Jag måste nog testa lite till. Nej, men jag tog... Nej, men den här är ju bättre. Tycker du att det där är godare? Det är inte det. Som enskild bit, ja. En. Vad tycker men, du? Men nu, när vi har käkat... när vi har käkat av den, vi har käkat korv. Och sen tar den. Ja, nu är det liksom lite så. Är ni med? Det är lite som när vi kör calorie challenge. Och man vill liksom bryta av. Mm. Så om du käkar någonting fett så vill du ha någonting liksom typ kallt och fräscht. Mm. Alltså lite sådär. Du snackar om smakbrytaren alltså. Ja, och den där blir väldigt... Boom! Tuff! Oh! Jag är glad att vi bara tog den. Och inte mer. Vi tänkte ju ta mer först. Ja, det är jättebra. Ja. Jättebra. Men vad fan, det får ligga där. Ja. Så får man småkäka lite under tiden. Exakt. Vi hoppar på grisen. Grisens hemlighet heter ju styckdetaljen. Det här var riktigt gott. Alltså jag blev förvånad. Du var ju med. Var det Sigrid i Berlund? Ja. Det var det vi käkade på smagen, vet, som du bad. Ja. Rakt ner i badet. Det är lite svart. Det här? Ja. Det skiter vi. Hur är det? Garpa bandet åt. Förlåt, tycker du att det är så här? Det är ju för fan en pöl med sånt där i. Vet du vad vi kan göra? Vadå? Ta stekspaden, skiffa bort det här i med lite 90 liter olja. Testa dem. Tvättar vi dem? De blir ju tvättade! Ja, jag vet. Det är så jävla bra! Vad fan! Vadå? Jag tyckte det var lite dåligt. Den är ju av. Nej, gasolen är slut. Ja, gasolen är säkert slut. Wow! Fucking hell! Vad eld alltså fram. Nej! Nej! Gasolen är säkert slut. Den här flamman eldar ju fan upp lite av pufffiltret på
på micken på kameran där ute. Men vadå, det är ingen grillkväll om det inte är liksom risk för brännskada. Det hände ju en grej när vi grillade för några somrar sedan uppe på altanen. Det kommer här! Den här jävla Norge! Och jag står där, jag bara, nu jag bränner upp ett hus. Okej! Lite gris! Lite chantier! Lite grishemlighet här då. De här är jättefina här uppe. Är det så? Jag vet inte om vi behöver lite mer salt bara som en touch. Du skurit om fel igen. Men det skiter jag i. Ja. Det kommer ju smaka likadant. Skåla på en sträng. Men det tycker jag vi gör. Det här är att man skär mot ett håll. Men bryr sig, det var jävligt gott. Alltså, ja. Det smakar ju inte gris. Tycker du att det gör det? Nej. Alltså det är riktigt bra. Och, nej, helt sjukt bra. Anledningen till varför det inte är så mör som man för den ska vara är ju nog för att vi kuttar fel. Du känner att man måste bita av liksom strängsen. Nej, den är jättebra. Och det är inte, alltså, jag tycker att det här borde vara ett annat djur än gris. Ja, det är exakt det jag menar. Du borde inte säga att det här är gris, för att det här är liksom någonting annat. Marsvin typ. Eller typ bäver eller något sådär. Någonting fattigt. Nej. Det blir jättekonstigt. Varför då? Men om det var någonting annat. Det är inte gris, vad är det då? Det kan ju inte vara en bäver. Jag vet inte. Det kommer ingen vilja äta det. Jaha, men okej, men om du om du ska rata de här då? Mm. Vad säger du? Allt vi har käkat idag. Vetokorven tycker jag nästan inte borde vara med i den här placeringen. För det är helt annat typ av kött. Ja. Men vetokorven var ju, den är klart som fan, jag tycker den är bra. Den är där uppe och snurrar liksom. Ja. Sen vill jag fan säga att mjölkkon, alltså finska mjölkkon är vann, tror jag. Ja. För mig. Jag vet inte om vi gjorde fel med vagyrköttet. Men jag tyckte fan inte det var så nice idag alltså. Vad var det du gjorde för fel? Nej, men jag vet inte. Det var mycket mer nice ut när vi gjorde det med korre uppe på altanen för typ två somrar sedan. Alltså så här, det som var skillnaden var att nu har vi käkat massa mjölkko och vet på korv innan vi käkar vagi. Ja, men det var typ jag inte... Jag tror, om vi hade börjat med vagin så hade vi haft en annorlunda bild. För jag fattar vad du menar. Den var liksom... Alltså den liksom förkalkar ådrorna sekunder du äter. Du känner hur du bara flyger in, alltså. Ja, bara diabetes i ådrorna, alltså, så här, direkt. Ja. Instant, så snabbt går det. Det blir för mycket typ. Och att liksom det kloggar igen alla ådror. Men jag tror att hade vi käkat den först så hade vi tyckt att den var bättre. Mycket möjligt, men nu vart det som det vart. Så finska mjölkkon. Ja. Jag säger nästan grisen och sist. Alltså, wagyu. Och jag skulle säga, alltså det som jag hade köpt själv så där, alltså nästa gång är det mjölkkon och vet vad korv är det som så här, det kommer jag köpa mest nästa gång. Safe card. Ja. Och sen alltså jag tyckte att wagyu är ju otroligt som ett fenomen. Ja. Alltså att det finns kossor som har mått så där bra och är så tjocka och feta liksom. Ja, det är sjukt. Är ju imponerande. Det är helt sjukt. Och sen tror jag nog sist kommer den ändå fläsket trots att den är väldigt bra. Ja. Men det blir ju någonstans att det är gris och det blir inte lika festligt. Ja. Nej, men precis. Ja, men jag respekterar ändå din lista. Köttfabriken har ju jävligt mycket olika köttdetaljer och roliga grejer man kan testa på. Så jag menar, vi skulle kunna göra hur många sådana videor som helst och bara testa olika nya grejer. Jag gillar hur det låter. Ja, det är gott och trevligt och om ni vill se det så löser vi det. Absolut. För fan. Kan vi köra ett flott i ett handslag? Så jobbar jag. Och tacka för oss, eller? Mm. Vi tackar för oss. Bra. Ha det bäst, hörni. El otro día que me pasaste, qué bonito se sintió, hasta el aire nos cantaba.